God morgon, nu är det tisdag den 11 december och klockan är nästan 10. Jag ligger här och myser för att, alltså ni ska bara se, alltså det är snöstorm, alltså okej, snöstorm kanske var tej, men det är så jävla mycket snö, alltså det är snö i mängder, alltså det är snö. Och som man borde göra varje morgon och kväll så ska jag tvätta ansiktet, ta ut ansiktsvatten, återfukta och bara... Make me fresh again. För jag glömmer inte bort, återfuktning är prio 1. Vare sig vilken hudtyp du har, även om du är torr, ja men då är det ännu viktigare. Men även om du är oljig, torka inte ut ditt ansikte. Vad än du än gör, torka inte ut ditt ansikte. För då kommer dina hudceller bara, hjälp, vi dör här uppe. Och så kommer det att produceras ännu mer talgproduktion. Och då kommer fettet att stiga och då kommer det produceras ännu mer fett och så kommer det bli ännu mer oljig och i slutändan kommer det inte bli bra. Så hjälp på huden att återfukta sig naturligt så här. Julen är ju min favorithögtid så att min helg har bestått att jag har klätt min julgran för att jag har en sån här mysig julgran. Massor med paket till mamma, pappa. Min bror. Jag tror att jag kommit på lite så här diktskämt eller vad man ska säga, alltså lite rim kanske man säger. Som jag nämnde förut så snör det. Och som ni kan se så har snön äntligen återkommit. Och gud, jag har på mig det här idag. För jag har ett par fula vinterskor, men de är jättefula och typ är slitna. Som att inte de här skorna var slitna. Det var lite jobbigt så här att jag kommer på, bara just det, jag är lite sen, men just det, jag kan ta 119. Nej just det, Östgöta trafiken har ju tagit bort 119 som linje som går vid Hagby centrum. Så att jag måste gå ända bort till Navesta, en promenad på typ 15-20 minuter för att kunna ta 119. Men förut kunde jag ta en promenad på typ 3 minuter. Så att det här är inte, oj jävlar, nu är det halt. De har stått här i 20 minuter och väntat på en jävla buss. Eller det till och med var en buss för att som sagt det var förseningar för att det var ett krock. Men det är lite så här jobbigt, alltså man bara, jag står här. Hallå! När kommer bussen? För alltså det står ingenting om, alltså det står bara försening på första spårvagnen jag skulle ta. Men det står ingenting om försening på de andra. Och jag hoppas att en enda buss åker förbi på 25 minuter snart. Och den åkte åt andra hållet, inte åt hållet jag ska till. Alltså jag tycker det är så tråkigt, alltså man bara, hallå? Har inte bytt till vinterdäck eller vad gör ni? Varför krockar ni med spårvagn första dagen med snö? Eller typ inte ens första, det var ett snö typ 2-3 dagar innan. Men byt, alltså använd inte all around däck. Byt till fucking vinterdäck. För ingen av oss som åker kanaltrafik gillar er. Men det är bara krockar och kör in i saker. Men förhoppningsvis så kommer bussen snart. Jag skriver till mina kompisar och de vet själva för att trean går inte heller. Och min Adrian bara cyklar och jag bara tänker inte cykla där. För folk kan inte bli förvånade att det kommer snö. För snön kommer ju varje år så att bara, alltså det kommer ju varje år så folk bara, vad är det snö? Jag har inga vinterdäck eller bara, va? Finns det spårvagnar man kan krocka? Alltså jag vet inte fan vad som händer men ja, snön kommer varje år, surprise bitches. Jag älskar att kommunaltrafik är fokig med att skolka för att om alldeles strax har jag väntat i över en timme och om 20 minuter psykologin kommer slut och då kommer jag ha 2,5 timmes hål till nästa lektion och jag känner såhär bara, nej alltså jag tänker inte ta mig till skolan för bara en lektion. Det är ändå inte kommer sitta och göra någonting för jag är ändå klar med rapporten som ska lämnas in. Till mat så ska jag koka lite vatten och till det där så ska jag göra lite nugget som ni kan se här. Och sen ska jag koka potatis som jag sen ska skära upp så det blir som klyftor typ. Och sen så tänkte jag lägga in det med ugnen så det blir typ som klyftor typ. Och det tror jag kommer bli jättegott förhoppningsvis. Dock så vet inte jag om man ska göra klyftpotatis, alltså hemmagjord. Kokar man potatisen först eller inte? Men jag tror man borde göra det för annars blir det väldigt torrt. Annars så blir potatisen väldigt hårt, tror jag. Då har jag fixat potatisen, de har fått lite grillkrydda, de har fått svartpeppar, salt, så lite nuggets, här är 2, 4, 6, 8, 10 nuggets, lite fan många potatisar. Och jag har suttit och bloggat och snart så ska jag sitta och skriva lite nasomarbete. Jag väntar bara på att min ung ska bli klar så ska jag lägga in den här. Sen ska vi avnjuta en liten god och härlig lunch. Posten kom, så den går vi ut och hämtar lite snabbt. Åh gud! Spring. Det var bara ett brev till mamma. Inget intressant. Då har jag lite nuggets. Jag har klyftpotatis som är ungstekta typ
i olja, så har jag lite salt och lite peppar och lite grillkrydda. Så har vi lite vitlökssås, så har vi lite saft och så ska vi se på lite annan mi-vlogg. Och nu ska vi bara äta och njuta, sen så ska jag spela in en video. Så, då har jag ätit upp maten och det var jättegott. Men jag har så mycket matkoma så jag orkar inte, alltså allting är uppätet. Och det trodde inte verkligen jag, för när jag väl kollade på tallriken, det var så jävla mycket mat och så lite potatis och ingen sallad, för här är vi inga nyttiga saker, här är vi onyttiga som bara den. Lussebullar. Jag är inte riktigt stor fan av lussebullar för att de var russin i sig, så det blir pepparkakor. Så som ni kunde se så har jag precis spelat in en julvideo, för att jag har, om planerna går som jag vill, så kommer det komma 4 julvideos till er, eventuellt 5 julvideos. Och jag tänkte att jag ändå varit hemma och bara tagit det lugnt, så kunde jag bara lägga på mig. Som ni kan se så har jag tagit på mig lite ögonskugga för att få lite mer så här, julfiligt. Jag tar på mig ett rött läppstift och kör på lite extra highlight, alltså måste bara fresha på lite under dagen för att få lite extra fint. Så nu har jag spelat in en julvideo till som ska komma upp nu på söndag. Tror jag den kommer upp om inte den jag spelar på fredag kommer upp på söndag. Den jag spelar upp på. Alltså jag vet inte riktigt. Jag tänkte planera att det kommer upp någon gång. Som sagt, det kommer komma till 25 eller 26 december. Kommer komma upp 4 videos. Eventuellt 5. Tänkte bara ge en liten uppdatering så här. Typ 20 minuter över 6. Att jag ska skriva ett genomsvarbete. Jag ska gråta. Jag ska dö. Jag ska undra vad fan jag gör med mitt liv. Varför valde jag fucking samhällsprogrammet? Jag vet inte. Men då måste man skriva genomsvarbete. Så jag skulle bara ge en liten så här uppdatering. Så jag håller på med just det här genomsvarbetet just nu. Och vet inte riktigt vad jag håller på med. Men jag måste skriva i alla fall. För på torsdag, vilket var fucking 2 dagar, så ska 80-90% vara klart och jag är inte där än. Så vi måste skriva på som baden och därför ska jag bara göra en interpretering att jag ska skriva lite så. Så vi hörs alldeles strax. Så då har jag ätit panerad fisk och så hade vi lite potatis till och det var lite sallad. Mamma försökte äta med någon sån här orange konsert, men jag vägrade. Och så hade vi vitlökssås, det var jättegott. Och till efterrätt så hade vi lussebullar. Det är gott, det är ganska okej, alltså det är helt okej. Men det är tyvärr russin i dem. Vem fan äter russin? Vem fan äter russin? Alltså det är ingen normal människa som gillar russin. Så det var inte för att plocka bort. Men över det så var det ganska nice. Nu sitter jag här. Jag redigerar min julvideo som jag spelade in idag som ni har sett. Och bara tar det lugnt och njuter av livet. För att jag gör inte så mycket mer. Eftersom det inte händer så mycket så klockan är alldeles strax 9. Och det är kul att jag precis rekommenderar min egna julklappsvideo. Man bara... Ja, jag har sett min egna video ett antal många gånger men jag själv redigerat den. Ni behöver inte rekommendera den själv till mig, men ja, ni gör det så är det egna val. Jag tänkte typ säga hej då till er för vi kommer ändå synas imorgon igen för att då är det onsdag. För idag är tisdag så jag har ingen koll. Ja, men imorgon kommer också vlogga så då syns vi också. För att som sagt, klockan är snart 9, jag ska duscha, det händer inte så mycket mer. Jag sitter och redigerar, men jag vet inte om ni hör, men min dator varit jättevarm från ingenstans. Men det kanske är om jag visar lite snabbt, alltså jag har spårat till den här redigeringen. Alltså den spårar, men jag tänkte avsluta i alla fall. Glöm inte bort att ni är värdefulla. Glöm inte att gilla, kommentera, nedtrycka här för prenumerera, trycka här för att komma till föregående video. Så hörs vi sen. Puss och kram. Till efter... Ah!